Det är tur det där. Kolla, massvis. När jag ändå är här så ska jag gå och ta mina enderpärlor. Jag hämtar trä också. Trä? Ja, så vi kan bygga massvis med båtar. Massvis. Oh, by the way. En sak jag borde göra också är bygga en armor. Har ni en enderkista där? Ja, det fanns här. Bankomat. Perfekt. Men där, jag har ju lite stacks med iron annars som du vill ha. Ja, fast vi måste nog ha diamond för att klara det templet. Diamond, okej. Ja, så jag kan ju säga att du kommer ju vara garanterat död medan jag tar all treasure. Nej, men jag har all. Jag har råd. Till en armor. Jag har så mycket skit på mig. Sigge kan få något. Du betalar i princip min armor. Vart har vi craft table? Sådär. Party crafting table. Inte precis under banken. Du kan få lite fina pinnar och grejer här om du då. Zombiekött. Sådär. Nu är jag beredd på det här. Vänta, jag måste ha diamond svärd också. Ah, jag hade diamond svärd redan i kistan. Wow. Jävlar, du har planerat. Ja, jag har planerat så jävla mycket. Jag har råkat ha ett liksom diamond svärd i en kista. Jag tar med lite extra mat också så att det är lite extra. Oh shit. Vi har redan fiender efter oss. Sådär. Jäklar. Okay. Jag måste gå ner i min fina källare. Så. Jag hade mina enderpärlor på. Nu går det snabbare. Åh nej, nu kastar jag ner den för berget. Bra, William. Kastade du ner saker för berget? Nej, jag kastar ner min enderpärla i berget. Alltså, jag är så förvirrad. Jo, nej, det var inget. Där är mina. Men det är så nice med enderpärla när man har feather falling också. Jävlar, har ni 8 stycken namnskyltar? Ni borde öppna affär, ni kommer bli miljonär. Va? 8 stycken, vadå? Namnskyltar. Namnskyltar, va? Ja, ah, nameplates. Jaha. För hästar och saker. Ja. Det, alltså, vet du hur jobbigt det är att skaffa en sån, eller? Det är väl monster-spawn-grej. Ja, ah, eller fiska upp det i havet. Men även då är det skit rare. Jaha. Så att 8 stycken, du kan typ sälja det för typ 2 stacks diamanter. Ska jag ta med facklor? Ta med skyltar. Skyltar? Ja, ah, för att när vi är under vatten, då kan du sätta ut en skylt och andas. Aha, så. Du tänkte smart. Jag är inte säker på om det kommer någon nyare grej som man kan sätta ut nu i tiden. Förr i tiden var det alltid skyltar. Nej, facklor går inte under vattnet. De tas bort direkt. Jag har några skyltar här alltså. Ska vi se. Sådär. Vi kommer liksom börja behöva fightas mot lasrande guardians som... under vattnet i princip. Så att, här får du 11 skyltar där. Tack så mycket. Du vill ha enderpärlor med? Ja, tack. Där, 2 stacks. Tack så mycket. Kan få 3. Oh, fan, du är generös. Ja. Behöver vi inte en vattenhink? Det låter bra. Okej, okay. Jag känner mig klar. Ja, jag fastnade i väggen! jag är inte klar alls. Okej, okay, så... Okej, okay. Första läxan är att använd inte ender pearls i stegar. Nej. Okej, okay, nu är jag redo, tror jag. Ja. Nu kör vi. Ja. Träd du på det, va? Ja, jag har 36 oakwood. Okej, okay, bra. Hate kan vi kasta. Det kanske kan vara bra faktiskt att bygga lite båtar så fort vi kan. Ja. Bara bygga en del båtar. Men jag kan hugga efter vägen här lite snabbt. Du tar min back här, känner jag. Ja. Kavra mig. Fan, jag... Åh, jävlar, alla dör på ett slag. Fan, vad gött det är med sån här svärd. Jag är van med att slå med en yxa, liksom. Så har du båtar, okej. Hur många ska vi ha, då? Bygg till 4 stycken var någonting. Hur många har du på det? Ja, en. En. Och jag är lite trög, så jag kan ge det till dig. Min båt gick sönder och fick 3 trä tillbaka. Båt. Så tar vi med den här, känner jag. Så. Nu är vi förberedda här, känner jag. Jag känner också det. Vi har förberett alldeles för mycket, känner jag, så vi inte kommer hitta något. Antagligen. Men om vi hittar någonting så kommer vi klara det. Vi kommer mosa det. Vi kommer krossa dem. Du kommer så här börja sälja sponge här. 100 diamantstyck. Ja, typ.
Jag köpte första sponsen. Finns det någon som har sponge? Ja, det var någon, jag vet inte vem det var som hade det faktiskt. Men jag köpte den första sponsen. Jag tror det var den första sponsen. Eller så var de två första sponsen. Det var en av de första sponsen. Hur mycket då? Jag köpte den för 40 diamanter. Oj, vad har du använt den till? Jag har använt den till att gräva ut tunnlar i Nerethia. Specifikt. Men hur gör man? De blir ju wet, men hur blir de torra sen? Du lägger dem i en ugn. Va? Okej. Okay. Här känns det bra. Sådär. Okej. Okay. Världens hav är vi framför oss nu. Det här... Men kolla, här är en kro... Det här betyder att någon har varit här, känner jag. Ja, fast de kanske inte åkt tillräckligt långt. Ja, exakt. Så vi behöver bara åka längre och få en screamer facet och sen vet vi att vi är där. Men tänk så ända det här havet precis nu här. Eller så kanske det här är det stället de första två sponsorna kom från. Tänk så kom vi bara åt ett vattentempel och sen har redan folk varit där. Det hade varit segt. Det hade varit jävligt segt. Men man ser det verkligen då? Jag tror man ser det jävligt bra. Alltså det är skitstort verkligen. Alltså det är, det är kanske trippla ett ökentempel. Jaha. Mer än trippla. Det är säkert fjörtel så mycket som ett ökentempel. Och det är inte ens ett ord så mycket. Här var det ju lite bläckfiske. Tunt hav, känner jag. Ja, det är det. Men det, kolla, det blir grundare borta. Jag menar djupare. Här borta är det grunt. Djupt. Kom igen nu. Hoppas. Kan ta en tid kanske. Ja, det känns lite så. Det är väl lika svårt som att hitta typ dungeons. Det här va? Ja, det borde inte vara lika svårt eftersom det ligger bara på en fixt ställe liksom. Kan de inte ha använda en sån här ny slags pärla som man hittar det? Där borta ser ut att vara något konstigt. Inte det! Vart då? Här borta! Va? Ser du under vattnet där borta? Nej. Inte? Va? Vart då? Till höger! Det är vattentempel! Holy shit! Det är ju säkert där de har varit. Det kanske det är. Och när kommer vi få en screamer? Jag är jätterädd. Var de var? Nej, det är jättemycket mobs utanpå. Åh oh shit, gud. Vi kommer få en screamer! Fan! Åh oh gud, vad mycket såna där farliga fiskare. Holy shit! Vattentempel! Åh oh shit, vi måste lära oss vattenbenny när vi åker in nu. Kom, regroup, regroup! Åk till ön! Vi måste ha taktikplanering. Ja, taktikplanering. Okej. Okay. Vattentempel! Jag skiter i min båt nu. Okej, okay, jag skiter också i den jävla båten. Men kolla, vad skjut de döda bläckfiskarna! Jag vet, kolla! De är farliga så fan, de kommer lasra oss! Kolla, men varför har vi ingen pilbåge? De bara annihilatar alla bläckfiskar! Hej, jag har string och pilar på mig, kommer på. Holy shit. Okej, okay, hur gör vi för att komma... Är det inte bättre att gräva under och komma... Det är nästan en bra idé, fan! Ja. Men vi måste veta koordinaterna, väl? Men det är väl bara gräva ner och sen framåt så är vi inne i det. För jag känner att framvägen inte är något starkt med alla de här. Nej, sakerna. Alltså de simmar runt här överallt. Kolla den jäveln. Men kolla, det är någon... Men jag börjar gräva ner, jag har en snabb spade. Okej, gräv. Men, hallå, jag kan inte... Mining fattig ju, 4 minuter. Man kan inte mina på 4 minuter. What? Men jag kan mina. Har du redan fått screamen? Ja. Okay, crap. Du kan få min spade, den är FN25. Men det gör ingen skillnad. Om jag minar dit ner dit så kommer jag också få fatigen precis mitt i. Ja, men den kommer ju försvinna sen ändå. Ja, och sen kommer du få den igen. Så länge vi är nära bossen. Jo, det är kanske... det som är grejen. Man kan inte mina in den. Men vi försöker testa en gång. Okej, ge mig din spade. Det är FN25, du kommer nog gräva snabbt med den där. Men så kör, du har redan fått screamen alltså? Ja, jag har buffen. Men den kanske... Åh, jävlar. Nu gräver du på här, Marcus. Åh, shit. Ah! Jag måste ha grejen nu. Åh, det kommer komma screamer. Åh, för fan!
Jag klarar inte av sånt där. Okej, vänta. Jag måste ha en X också. Oj, jävlar. Ah, nu kan du bara gräva, för nu är det sten. Nej, men jag kan inte. Varsitt, du kan inte gräva nu. Vill du ha min pick med, eller? Vi har block, va? Så vi kommer upp här sen när jag får mining för tid. Ja, men nu fick du får låna min pick. Jag gav den till dig. Gav den till mig? Ja. Men jag kommer alldeles strax få det ändå, så jag kommer inte kunna gräva ändå. Nej, då. Använd min pick. Nej, nu har jag också. Nu har jag också. Nej! Okej. Okay. Men jag fick ingen screamer. Ge tillbaka mina grejer. Okej. Okay. Men kan vi inte, det är 2 minuter kvar. Jag vill se vad verkligen som händer. Vi kommer få det igen antagligen. Men vi kan... Åh jävlar vad äckligt det låter. Fan vad tråkigt det är om någon har redan raidat den här. Men hoppas inte. Men det kan de inte gjort ifall... Alltså nej. Bossen är ju kvar. Ja. Antagligen. Så vi har. Okej. Okay. Åh jävlar, det här kommer det bli världens bär. Det är stora grejer det här. Alltså jag skulle vilja göra en bädd här nästan. Om man skulle haft ullmassa alltså. Då kommer vi aldrig hitta hem. Jo. Jag har koordinaterna tror jag. Tror du? Men, men det vi måste göra, vi måste ta ut dem en för en typ. Vi får inte låta dem ganka oss. Alltså, det, jag vill kolla. Alltså, man, det är hur många som helst som man kollar. Är det? Alltså, det är säkert typ 20 stycken för ingången. Holy shit. Och ser de du dem bara döda bläckfisk? Jag sa fan. Skadar de där mycket? Alltså de typ lasrar dig i typ 3 sekunder och sen dör du typ 3 hjärtan med det. Aha, men de kommer men, ju typ svärma hur många lasrar som helst på det. Ja, jag vet. Och inte nog med det. Men, eller inte nog med det, jag menar. Men däremot... Hallå, vi har ju enderpöler. Ja, och vi har också armor. Alltså har vi inte armor, då tar de ju så mycket skada. Ja. Kolla här, vi går på en här jäveln. Kolla här, nu kommer han upp här. Han vill lasra oss. Eller? Nej, han simmar iväg. Han var jätterädd. Jag testar gå ner här. Ja, kom hit då! Kom! Ja, vi går nära. Vi tar han! Okay, han lasrar dig! Den skadar typ ingenting. Och jo, nu. Aj! Hur mycket skadar han? Aj. Vi rör de han, skadar. Va? De skadar. Nej, det är ju... Marcus, backa! Holy shit! De skadar. Aj, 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 aj. Jag fick en laser i röva. Åh, gud. Vad de skadar. Ha. Men alltså det är det att man, när man kommer nära och sen man dämmar, nej, då kommer man inte nära. Jag har 30 sekunder kvar, då ska jag försöka göra så mycket jolo som möjligt. Så vi ska sitta och vänta fram en minut varje nej, gång? Men jag ska kolla om jag får en screamer igen efter det. Snart. Men jag fick ingen screamer. Men jag fick... Alltså vi borde bara ta båten, kasta rakt ner och försöka komma in. För jag ser ju ingången där. Med ljusen, måste det ju vara. Eller ingången på toppen. Nej, ingången är ju de med ljusen här nu. Okej, 5 sekunder kvar. Nu testar vi. Oh shit, du är en som lasrar mig just nu? What? Nej, jag fick det direkt. Okej. Det går inte att gräva, Marcus. Nej, jag säger det. Okej. Hur gör vi det här? Det går bara... inte. Vi måste ha en större armé. Nej, jag tror det är nästan bara yoloigt. Vilket är yoloigt? Alltså, det är rätt så många för ingång. Alltså, det är ett problem är att vi behöver en jävla kraftfull pilbåge. Då skulle det här gå jättelätt. Fan. Men det är jättenära till ön. Har du en kraftig pilbåge? Men jag har string till en pilbåge, men jag har bara 3 pilar. 3 pilar? För jag tänkte inte på att du skulle ha en pilbåge. Nej, jag tänkte inte heller. Okej, då är frågan... Nej, men vi testar... Okej, jag går på. Jag är tanken här. Så kör du bakflank på den. Vi testar ta ut en. Kom hit nu, Sven. Okej, vad fan är den där? Så vi tar den som är på den här sen. Nej, den var inte den. Det är... Du ska se vilken jävla party de har där nere. Ja, jag vill inte vara med på det party. Du kommer lasra den. Alltså, man kommer inte upp på övervåningen. Jag ser ingången. Den är där. Ja. Okej, nu lasar de. Nu ska jag testa gå på den där. Okej. För jag kan ju bara kasta en enderpöla till dig om hon håller på att dö. Okej. Det är sant. Nu kör vi. Sluta lasra mig! Kom hit! Men alltså, det roliga är att de...
De simmar ju så jävla mycket. De simmar. Och sen, den är så jävla feg. Jag dödar den! Ja! Okej, nu tar vi ut den efter den. Nu tar vi det här. Okej, nu tar vi den här skiten. Den skadar typ ingenting egentligen. Om vi, jag lockar upp den. Kom, säg. Åh, vad skit! Okej, jag fick den. Jag fick den. Kom, se. Fy fan! Det oh my Marcus. Shit! Marcus, vi har ett problem. Var? Jag tror att jag håller på att dö. Nej! Nej, men jag klarar mig. Jag kom upp. Vart problemet är att man kan inte kasta en pearl i vatten, kom jag på. Oh. Jag höll på att drunkna, det var det. Aha, okej. Okay. Vi måste komma ner dit, vi måste döda alla, vi måste sätta skyltar här så att vi kan överleva. Och, ja, det är allt. Vi kanske sen måste vi börja skriva ner koordinaterna, ifall ja. Vi dör. Oh. Jag kan skriva till dem på Skype till dig. Gör det. Säg inte vad det är, för att då kommer folk kunna se det här avsnittet och bara, och du där borta är vattentemplet. Typ. Men jag tror att de ändå kan. Det kanske de kan. Så. Nu har vi koordinaterna. Gött. Okej. Ja just det är du som spelar in, det var inget. Men alltså, vi kan ju kasta ner dem och komma i mitten av alla. Men du ska se hur, det är typ... Där uppe är jag två. Okej, nu kommer upp några här. Nu tar vi, det är en som lurar under mig. Är det? Ja, jag testar, vänta jag måste bara äta. Nej, nu simmar han iväg. Där borta! Han simmar mot oss! Okej. Han tar mig! Jag försöker ta han. Fan! Ta den jäveln! Aget! Okej, två borta. Nu är det bara 55 kvar. Det är typ 30 kvar! Okej. Vi kan klara det här. Det kommer upp. Kom se. Holy shit! Jag såg en skitstor svans ut genom templet. Det är bossen som är där och bara... Är det bossen? Oh, där kom screamen igen! Men alltså, är bossen svår tror du? Om bossen är svår? Ja. Ja, det tror jag fan. Alltså, vi skulle haft starkare armor, känner jag. Och en bättre pilbåge. Tänk vad lätt det skulle vara med en sån här power 5-pilbåge. Bara skjuta ut en efter en. Ja, jo, det är sant. Vi skulle fan skicka ett dingo. Alltså jag borde fan expandera typ en styrka där med plan och grejer. Ja, vi kan ha plan med 10-10-bomber och grejer. Ja, men typ en Air Force i varje stat som så. Ja. Okej, okay. Hur gör vi Marcus? Alltså, det är antingen gå tillbaka och förbereda sig av fan och kanske alltså, att någon annan tar den. Jag är redan level... Vadå? Vi hinner ju komma tillbaka, det är ju det. Jag är ju level 30... Jag är redan i 34, så jag kan ju enchanta en båge. Jag kan göra en båge. Och jag vet ju... Vet du nu, Jakob sålde väldigt många pilar, vet jag. Jag har nog väldigt mycket pilar också. Va? Jag har nog väldigt mycket pilar också. Ja, men ska vi... Men vi har ju koordinaterna. Ja. Ska alltså, vi ta och förbereda oss? Jag vill vara på den säkra vägen. Ja. Okej, men vi gör så. Vi tar och förbereder oss och sen kommer vi att attackera igen. Ja. Och jag tar klippet till det också. Ja. Så. Nu är vi tillbaka. Vi har med oss A-team. Ja. Delta-team och Bravo. Nej, okej. Vi har med oss Evelyn också. Så. Hej. Vi har med oss Dingo och Evelyn som recruits här och vi har också förberett oss jäkligt mycket. Så att vi har vattenandningspotions och mörkerseende potions och vi har enchantad pilbåge med massa pilar och fan jag har med mig alla mina diamanter. Varför är de med mig? Kom hit så har vi giveaway här. Wow, vad det laggar. Okay. Nej, här Marcus, tar de där två potion insta healing. Evelyn 2. Yay, godisring. Ja, Evelyn. Sen Dingo 2. Jag också. Sen Marcus 2 reg potions. Och sen Evelyn 2 mörkerseende brygd där 2 va? Reg. Oj, typ Dingo, du får en och så får jag en så oj, så. Vad fan är jag typ 15 FPS här.
Smoky Dingo, mörkerseende brygd, mörkerseende brygd. Jag ska ha en båt. Ja, du har här vattenbryd. Två båtar. Tack så mycket. Här har du två dingo, två båtar. Vad lät? Mina potions. Mörkerseende, mörkerseende, vattenandning, två stacks med sådana här. Hur många potions har ni allihopa nu? För att... jag har två potion of healing, en reg, två night. Jag tänker, Evelyn, hur många potions av night vision och vattenandning har du? Jag har tre night vision och tre vattenandning. Vi ska nog ha två var av det. Jag har en mörkerseende bryg och... Behöver en... du mera båda, Marcus? Jag har två mörker. Där ligger det. Ah. Nu var det för sent. Behöver du mer båtar, Marcus? Vilken var det du inte? Jag har en båt. Okej, du får en till ifall allt. Så, nu har alla två båtar också. Jag vet vart det är. Har ni enderpärlor om ni vill hoppa snabbare? Nej, det har jag inte. Du kan få åtta här, det räcker. Finns det någon som bara har en vattenandningsbrygd? Jag har... Ja, det är jag. Okej, okay. Då får du en till av mig, för jag hade tre. Så nu har jag två stycken vattenandningsbrygd och jag har två stycken mörkerseendebrygd. Ja, du måste ha två varje nästan nu, Marcus. För du måste ha två potion of healing och två reg. Två stycken återhämtningsbrygd och två läkebrygd. Ja, ja, bra. Okej, okay. Men nu vart det lite... Okej, okay. Nu är det dag här. Nu vart det plötsligt lite svårt. Är det någon som saknar pilar? Smoky Dingo, du fick inte pila. Ja, jag har två stacks. Du har två stacks. Jag har fem stacks typ nu. Jag så har tre. Marcus, pilar. Du måste använda ditt lokalsinne här. För ja. Där var det inte. Där är jättemycket pi. Nej, det är rakt fram här. Du ser en lön. Ja. Hoppa! Wow. Alltså, enderpearls använder inte jag alls nu. Nej. Ja, där är craftbenchen. Då kan vi lägga ut båtarna här framme då. Här nere. Kan vi åka på en rad här. Okej. Okay. Alla män. Ni har 16 minuter på er att klara den här bossen tills våra läkebrygden har slut. Men jag då? Ja, alla män och kvinna. Vi måste klara det nu och vi måste få svampar så vi kan tvätta här. Oss bakom öronen. Vad fan? Ja, men vart var det någonstans? Vad är det hit? Det var rakt fram. Jag har skickat koordinaterna i Skype om du... Nej, fan, jag har mitt eleganta radarsystem här. Okej, vi tar Reformingsön där, eller? Våran alfabas där. Ja. Det kommer den här borta snart. Nu. Har ni sett någon sån här? Någon av er? Ni två. Jag har sett på avstånd. Det här kommer vara någonting som ni aldrig har sett tidigare. Vi måste klara det här. Och sen när vi kommer det helt borta, va? Vart tog du vägen? Ja, för fan. Så här, flytta plats då som ni vill. Ja, det är bakom den här rön också. Vart är våran bas alfa? Är det där? Ja, det är den här rön, tror jag, va? Jag tror det är den här lite större ön och sen är det en liten ö bredvid. Okej, var beredd på att det kommer komma screamers också. Ja, nu borde F5. Ja. Och nu åker jag in där. Oj, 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 aj! Nu kolliderar vi här. Är ni? Okej, här är det. Varför är ni så sega där bak? Jag kraschar nästan i vår. Wow, jag flög tillbaka. Ja, du laggar till lite. Okej, vi har lagget emot oss, men... Jag kan inte svänga ens. Jag hoppar nu. Jag är vid recruiten. Nu kan man lika gärna bara krocka. Det här är en one-way trip. Okej, här framme. Oj, jag ser den direkt. Han ska vi snipra. Snipra. Okej, planer måste vi smeda här. Nu vill jag bara ta min briefing och snipra ut de här jävlarna. All right, man. Okej. Okej, man ser dem jätte... Okej, okay, nej, börja inte än! Jag har inte gett order. Kom upp hit. Men jag har tagit min water breathing. Gör så här, att lägg era potions redo i liksom i hotbaren. Ha allting ni behöver. Ni behöver skyltar och ni behöver... Jag har inga skyltar. Ni behöver inte båtar, så det kan inte vara. Marcus, jag märkte en grej. Pilar sög. Bra. Vad är det här för ny discovery? Oh my god, pilar funkar inte.
Okej, okay, vi är fyra. Är de immuna mot pilar? Man kan inte skjuta pilar under vattnet. Ja, men nu slår vi den här. Alla på den! Alla på den! Oh shit. Snöbollar. Oh shit! Screamer! Oh, fy fan vad äcklig. Alltså de här pilarna var hemska. Vadå, så vi kan inte använda pilar? Inte under vatten. Nej. Men vi har vår waterbreathe. Men, oh jävlar vad många de är. Men kolla, Marcus, man tappar inte luft knappt alls. Om vi åker ner här allihopa nu. Ta det här sakta nu. Okej, mörkhus är underbryggd. Aktivera och vatten. Och jävlar hur mycket man ser det nu. Okej, jag har tre på mig. Fyra! Hjälp! Wow, det är ju hur många som helst ju. Ja. Måste, alltså de kommer väl respawna eller? Eller kan nej, man döda nej, de respawnar inte tror jag inte. Okej, okay. Så det är bara döda dem. Alltså jag blir knappt skadad av dem. Jag har ju så bra protection. Jag blir inte skadad, Marcus. Okay, jag men blir skitskadad. Den, någon som inte blir skadad, åk ner och sätt skyltar ner. Okej. Ja, så vi kan börja skjuta pilar. Ja, det är bättre att vi kommer in i templet först innan vi dör de här eftersom... Jag tar bara på min reg potion nu och kör. Aj. Ja, gör det. Han var ju inte snälla, aj. Åh gud, vad många strålar jag shit, på mig. Åh shit, tre, fyra stycken var det. Shit, jag med! Åh. Aj. Ja, återhämtningsbrygg. Glöm inte ta den. Och pilar fungerade. Ja. Shit, bort från strålen. Jag kommer in i templet. Infiltrera templet. In i templet. Om vi bara tar oss in där. Ah shit, jag försöker simma in. Oj sorry, jag råkar klappa till dig bara. Aj. Aj, jag har så många på mig. Aj, jag har så många på mig. Ah shit. You can do it, Marcus. Alla på mig. Okej. Okay. Jag är inne också. Kom igen, Evelyn. Du måste komma in bara. De är jättesmå. Döda de jättesmå här. Kom igen. Ah, de slår mig. Oh shit. Okej, okay, de är större här uppe också. Det är lite. Inne. Vi dör, okej. Au. Vart är bossen? Är det inte jävla, lite av en labyrint? Jävlar, helvete vad många såna här lampor det är. Oh, jävlar. Jag måste ta dem. Ja, ta lamporna. Men nej, ta dem sen efter vi har dödat bossen. Han är viktig. Nej, jag ska ha dem. Nej, ta dem sen. Nu är du för greedy här. Vi kan åka upp här. Det är långt. Hallå, men du vet, vi kan inte ens hacka något för att vi inte har dödat bossen. Ja, just det är sant. Ja. Okej, okay, vart har vi bossen då? Jag vet inte. I mitten av templet antar jag. Jag hade tänkt att visa upp lite grejer som har hänt här inne rätt. Det har hänt en ganska stor del, fast inte så mycket jag visar upp faktiskt. Det har hänt lite, jag har gjort en shop här, jag har gjort en lagershop och...